FPAs rehabiliteringstjänster Det finns stöd att få. FPA ordnar olika typer av rehabilitering och stöder dig också ekonomiskt när du är på rehabilitering. Du kan behöva rehabilitering för att klara av att leva med din sjukdom eller funktionsnedsättning. Rehabilitering kan också hjälpa dig att orka arbeta eller fortsätta arbeta efter att du har varit arbetslös. FPA erbjuder till exempel psykoterapi anpassningsträning och yrkesinriktad rehabilitering. Rehabiliteringen kan vara kortare eller längre, till exempel några dagar eller flera år. Så här fungerar det. 1. Du kan få rehabilitering om du har rätt till social trygghet i Finland. Till exempel om du är bosatt i Finland har du vanligen rätt till det. Du ansöker om rätt till social trygghet hos FPA. 2. För att du ska få rehabilitering ska en läkare konstatera att du har en sjukdom eller funktionsnedsättning. Om läkaren tycker att du har nytta av rehabilitering skriver han eller hon ett läkarutlåtande som behövs då du ansöker om rehabilitering. Om läkaren föreslår att du ska gå på FPAs rehabilitering ska du skicka en ansökan och läkarutlåtandet till FPA. Läkaren kan också föreslå att du går på någon annan typ av rehabilitering. Då får du anvisningar av din läkare. 3. FPA betalar rehabiliteringen och du behöver vanligen inte betala något för den. Om du behöver rehabiliterande psykoterapi måste du själv betala en del av kostnaden. Om du måste vara borta länge från ditt arbete på grund av rehabilitering kan du ansöka om ekonomiskt stöd hos FPA. 4. Du kan också få tolkning under rehabiliteringen om du har svårigheter till exempel att tala eller kommunicera. Om det inte är möjligt att ordna tolkning tar FPA kontakt med dig. 5. Efter rehabiliteringen kan du gå tillbaka till skolan eller arbetet och fortsätta med träningen på egen hand. Det finns stöd att få.